Det känns jättefint. Man är stolt. När fick ni beskedet om att ni har blivit invalda? Det var väldigt roligt, för alla vi fick någon slags kryptiskt sms som bara sa grattis först. Vi bara så här, jag fick det först. Ja, du fick det först. Ja. Jag låg i en solstol i Kambodja, udda nog, när Anna-Carlotta Gunnarsson mässade mig och bad om allas nummer. Och jag bara, don't think so. Så sa hon att det var för en god sak. Och så tänkte jag, kanske det kunde ha att göra med hennes position i juryn. Så då släppte jag numren till henne. Var det självklart att vara här idag? Ja, det tycker jag. Det är lite så här, vi är inte så farligt aktiva nu för tiden. Så varenda chans vi får att liksom samlas och fira någonting tar vi. När ni tänker tillbaka, vad är ert största minne från er karriär då? Jättesvår fråga. Nu har vi fått den frågan, och det är en sån bred och svår och stor fråga, så det kan man inte riktigt svara på. Det är 25 år, det är mer än hälften av våra liv, så man kan inte riktigt plocka ut ett. Det här är väldigt roligt, det kommer vi ju komma ihåg. Det fina tycker jag också med det är ju när man träffas här, då börjar man ju snacka om grejer som man kanske inte vanligtvis pratar om med sin familj, och då kan man liksom börja dela nya minnen som man har glömt av själv också. Så det kanske inte är de mest fantastiska då som man har glömt. Men det är ännu en fördel med att ses och fira. Jag tycker det är extremt kärt att vi står här efter 25 år. När vi startade i Bengts föräldrars källare. Liksom vi hade våra drömmar och ambitioner hemma i Jönköping. Och sen bara hamna här på ett museum. Det är gött.